Alltid när jag var i badhuset så sitter jag och drar i min arm och så här, luktar på armen. Det vet ingen. Nummer två är nog att jag alltid när jag sitter och äter måste sitta och kolla på någon tv eller film eller någonting. Eller kolla på mobilen. För jag kan inte bara sitta och äta. Varför vet jag inte, men det har blivit så. Har det med ADHD nu? Nummer tre är att jag är ofta, jag är nattmänniska. Jag är alltid uppe på nätterna, som inte folk visste det. Men nu har det börjat komma tillbaka lite mer normalt. Man tränar ju så hårt. Så att, ja. Vad är det tredje saken? Någonting folk inte vet om mig var att jag var en ganska duktig hockeyspelare för många år sedan. Jag avslutar på topp i alla fall. Och en till sak måste vara att jag är extremt mörkrädd. Och nu får ingen där hemma som är mina vänner skrämma mig, för då blir jag livrädd. Extremt mörkrädd, hur artade det sig? Nej, men inte extremt, men jag är mörkrädd. Alltså vad som helst kan komma i mörkret och flyga upp. Och förmodligen är jag, någonting hände väl när jag var liten, jag vet inte vad.